En ny undersökning från Tele2, gjord av Kantar Media, visar att hela sju av tio svenskar irriteras över andra familjemedlemmars skärmtid. Och över hälften av alla svenskar upplever att familjens skärmtid också ökar under semestern. Det finns med andra ord risk för bråk. God morgon och varmt välkommen, säger jag nu till Lisa Torell, professor i psykologi. Och som Tack forskar mycket. på mycket av vårt beteende. Ja, det stämmer. Mm. Ja, hur illa är det? Ja, men det är... Folkhälsomyndigheten kom ju ut med en rapport nyligen som visar att vi har ganska stora negativa effekter av just vårt användande av framförallt de sociala medierna. Så att det här är ju någonting som man behöver fundera kring just under semestern, tänker jag. Att många också själva upplever att det blir mycket konflikter. Faktiskt att kanske skärmar är det som leder till de största konflikterna i familjen just när vi ska ha Mysigt tillsammans. När jag var liten och det vankade semester då bråkade vi om hur många glassar om dagen man fick äta. Men 2024, då är, då är det skärmtid alltså? Ja, men det blir så tyvärr. Det är ju liksom lite annorlunda nu. Man har inte sina vanliga rutiner under sommaren, man och barnen har inte sina aktiviteter och liknande. Och man tillbringar mycket tid tillsammans och då blir det lätt att man hamnar i det där Ja, slösurfandet, skrollandet, liksom, kan skapa ganska mycket konflikter. Man kan ju tycka att det är så mycket annat andra aktiviteter som lockar just på sommaren. Men, men hur kan vi förklara att vi ändå dras åt skärmen? Ja, men det, det kräver ju oftast, de andra aktiviteterna kräver ju oftast kanske lite mer engagemang. Man ska åka iväg någonstans, eller såna saker också. om det nu inte är så där jättefint väder och man kan genast hålla på och bada. Och såna här saker. Eh, och jag tror att det som vi måste tänka kring skärmarna det är ju att de är så otroligt beroendeframkallande. Det är så otroligt mycket snabba belöningar och de finns ju alltid där. Mobilen har vi alltid med oss nästan. och Det gör att det blir så himla lätt och enkelt att ta upp dem. Mm. Samtidigt så visar den här undersökningen att många tolkar skärmtiden som positiv. Hur, hur ska vi hur ska vi se på det? Det är ju så att Man måste ju använda skärmarna på ett medvetet sätt. Fundera kring vad man gör. För Det är ju faktiskt så att eh, det finns ganska mycket bra saker man kan göra också under, eh, under sommaren med, med sina skärmar. helt enkelt. Vi har ju mycket aktiviteter, man kan ju hitta mycket information. Och man kan ladda ner appar som man kan träna tillsammans eller laga roliga recept. eller någonting sånt. Ja, det är en hel värld. Men det finns en, ett samband mellan psykisk hälsa och skärmtid hur ser ja. det ut? Ja, men är ganska, –Det är ganska starkt och det är ju olika såklart. Jag menar, det pratas så mycket om skärmtid, och jag skulle ju vilja snarare att man pratar om i alla fall från de lite äldre barnen, och för vuxna mer om själva innehållet i sjöva skärmar. Där ser vi till exempel kanske de starkaste effekterna det är ju för de här osunda kroppsidealen. Skönhetsidealen som vi ser mycket på sociala medier, som får väldigt stark påverkan mm. på vår psykiska hälsa i form av depression, i form av ätstörningar eller i alla fall ätstört beteende. och såna saker. Mm. Och sådana saker. Det är allvarligt. Mm. Men hur, hur hanterar man det? då? För det är ju svårt mm. att... Minimera skärmtiden, den, den kommer existera. Ja, men det är just det där att tänka på att det är liksom ett medvetet val man gör. Att, och där har ju Tele2 tagit fram också den här skärmutmaningen som jag tycker är bra. Där kan man gå, helt enkelt gå in och titta på okay, lite tips kring vad är det man kan göra för att kanske minska ner sin skärmtid, men också att använda skärmarna på ett medvet, medvetet sätt. just. Eh, att göra saker och ting som man kanske inte har testat förut. Göra en TikTok-video eh, tillsammans till exempel, föräldrar och barn, eh, istället för att barnet bara sitter och skrör, Surfar, liksom. Hur mycket tid tycker du man ska ha som, som barn framför skärmen? Ja, där har ju Svenska barnläkarföreningen kommit upp fram med rekommendationer för de minsta barnen. Där har man ju sagt inga skärmar alls upp till två års ålder och sen en timme om dagen för de allra barnen som är då från två till fem års ålder. Sen kommer Folkhälsomyndigheten komma med rekommendationer nu i september just även upp till 18 år, så får vi se vad de säger. Men jag tycker ju att man bör ligga någonstans där just Ja, Kanske åtminstone två timmar eller någonting sånt. Men Du som ju jobbar så nära det här, hur stor är medvetenheten om hur verkligheten faktiskt ser ut? tror du? Ja, men Det finns ganska mycket debatt kring det här, och alla är absolut inte överens. inte ens vi forskare. Så är det ju faktiskt. Och De digitala skärmarna har ju tagit så stor del av våra liv nu. så vi måste fundera på de fördelarna och nackdelarna. såklart. Men jag skulle säga att det är ganska ganska viktigt att vi faktiskt funderar kring det här att det blir så otroligt mycket, det tar, det tar över liksom hela våra liv. Det är ett stort problem. Mm. Vad är ni mest oense om, då, om även forskarna inte håller med varandra? Ja, men alltså, vi är lite oense om det här med små barnen. Jag tycker ju att det finns ganska stora starka effekter vad det gäller barns språkutveckling och förmågan att reglera tjänster. Och liknande. Medan andra tycker att, att det är helt omöjligt att, att ta bort skärmarna. Helt enkelt. Finns det några varningssignaler som man kan titta efter just hos de yngre barnen? Ja, det tycker jag. Det, finns. det är ju väldigt mycket det här att man använder skärmarna för att umgås med sina kompisar, att man spelar tillsammans med kompisar som man också träffar på skolan. till exempel. Det har vi sett att det är en mindre riskfaktor än att man söker nya kontakter till exempel via sociala medier eller dataspelande. Det kan ju tyda på att man har problem i sina vardagliga sociala relationer. och det kan vara ett problem. Hur undviker vi då pråken Lisa, i sommar? Du har tagit med dig en punktlista ja. alltså med några goda råd. Ja. Det känns som att det behövs Ja, ja men det är ju så. Så är det ju liksom att i den här undersökningen som Tele2 har gjort så visas det ju helt enkelt att många tycker att det här är svårt. Och då tipsen här, ja men det är då att, att fastna inte i äh, slöskrollandet. Använd det på ett medvetet sätt. helt enkelt. Nummer två då, Lyssna på allas önskemål. I alla fall om man har lite större barn så är Det ju så att det är, det är viktigt att man diskuterar det här. Vad ska vi ha för regler? När ska vi inte använda skärmar? till exempel? Och Det är viktigt att det gäller både för barn och vuxna. För även vuxnas surfande kan ju vara ett problem i familjen. Och Det låter jättebra, men hur gör jag då? Hur, hur fastnar man inte mm. i Då Har du något bra tips? Ja, men Då får man helt enkelt fundera kring vad, så, vad är det för jag, kan jag, kan jag liksom, När ska jag använda det? Att man bestämmer sig. Okay, jag sätter mig inte bara för att jag är lite uttråkad framför skärmen utan jag funderar på okej, okay, vad ska vi göra då? Kan vi få tips på nätet? Vad vi skulle kunna göra för olika aktiviteter till exempel. Det är väl ett bra sätt att använda de eh, skärmarna istället. Mm. Hur långt är vi från från att ta fram rejäla måttstockar när det gäller det här som vi alla enas kring, även forskningen? Ja, men måttstockar, om det, är, så om, det, om det är skärmtid du menar, så är ju det väldigt svårt. Och där är det ju som jag sa, att det är ju kanske inte just skärmtiden som är det viktigaste, utan det är vad vi gör på, på våra skärmar. Så att man ska fundera på innehållet. Följer man influencers som man inte mår bra av, till exempel? Ja, men då är det ju inte så bra. Och sista punkten just att fundera över innehållet är just det. Just på sommaren så kan det också bli extra problematiskt. För vissa gör väldigt roliga saker. Man lägger upp mycket bilder på den perfekta semestern. Och vissa kanske inte har det så kul. Det kanske inte är så roligt att se att kompisarna är på Mallorca, har det soligt och fint och äter god mat. Medan man själv sitter i mormors mygga stuga på landet och har inga kompisar att hänga med. Så att både, både barn och vuxna tycker jag att samtycke är jätteviktigt. Lägg inte ut saker och ting som du inte eh, har samtycke till. tydligt samtycke. Tydligt samtycke. Det gäller även föräldrar. Lägg inte ut en massa bilder på dina barn om du inte de har sagt att det är okej, okay, till exempel på vad ni gör på semestern. Och prata med, med dina barn. Är det så att de känner avundsjuka, känner sig ledsna över det de ser på sociala medier under sommaren så måste man kunna prata om det. Så prata, prata, prata. Prata ja, och bestämma. Och det, det är, är nyckeln till framgång. Mycket goda råd och tips. Stort ja. tack, Lisa, för att du kom. till Tack så mycket. Tack.